Ska jag ge er namnen på 12 imamer? Det är hjältarna som räddade islam. De visade oss hur man kommer till Allah. De är våra förebilder. Först imam Ali, andra imam Hassan, tredje imam Hussein, fjärde imam Sajjad. Med vackra personligheter, de litade på Allah i alla situationer. De litade på Allah i alla situationer. Vår femte imam är Muhammad Baqir. Och hette är imam Jafar Sadiq. Vår sjunde imam är Musa Kadim. Åttonde är imam Rida. Nionde imam Jawad. Tionde imam Hadi. Efter imam Askari. Tolfte imam Mahdi. Med vackra personligheter, de litade på Allah i alla situationer. De litade på Allah i alla situationer. Kom igen allihopa, en gång till! Ska jag ge er namnen på 12 imamer? Det är hjältarna som räddade islam. De visade oss hur man kommer till Allah. De är våra förebilder. Först imam Ali, andra imam Hassan, tredje imam Hussein, fjärde imam Sajjad. Med vackra personligheter, de litade på Allah i alla situationer. De litade på Allah i alla situationer. Vår femte imam är Muhammad Baqir. Och hette är imam Jafar Sadiq. Vår sjunde imam är Musa Kadim. Åttonde är imam Rida. Nionde imam Jawad. Tionde imam Hadi. Efter imam Askari. Tolfte imam Mahdi. Med vackra personligheter, de litade på Allah i alla situationer.